Välkommen till Kom hem, du pratar med Filip. Hej, jag försöker komma in på internet men alltså jag kommer inte in, jag vet inte vad det är som har hänt. Okej, jag förstår. Vi ska hjälpa dig där. Kan du beskriva problemet? Jag har inga pluppar, wifi, du är inte ansluten till internet, jag vet inte vad det kan vara. Så snälla, hjälp mig nu! Ja, men vi ska hjälpa dig. Kan jag bara fråga vad du heter? Erik! Okej, Erik, jag skulle vilja att du tar några djupa andetag. Kan du göra det för mig? Erik, har du en mediacentral hemma? Ja, jag är vid mediacentralen här. Okej, kan du kolla om det lyser någonting där inne? Det lyser ingenting här. Ingenting lyser där, nej. Jag måste verkligen lösa detta nu! Skärp dig, Erik! Nu måste det bli klart! Du måste lugna ner dig, okej? Lyssna på min röst. Jag klarar det här. Har du gått en säkring? Ja! Slå på den. Gå till modemet nu och kolla om det lyser. Det lyser! Det lyser! Har du fått tillbaka ditt internet? Det fungerar. Tack snälla! Nej, det var så lite så. Hejdå. Är det okej, Filip? Ja, det är okej. Nej, det var en 723 som visade sig vara en 825 till slut. En 825? Ja, kunden hade ju total panik. Du skämtar? Nej. Nej, det var riktigt jobbigt faktiskt. Är det okej eller? Ja, jo, men det är okej. Vill du prata med HR eller? Nej, det går bra. Det går bra. Jag vill gärna köra på faktiskt. Det är såna här dagar man känner att man gör nytta där ute. Du är en hjälte, Filip. Du är en hjälte.